värdesätter mest från din karriär är inte någon gammal matchtröja eller någon medalj, utan det är cowboyhatten du hade på dig när ni festade på Rawlis efter VM 94. Ja, ah, där har du fel. Varför då? Jag trivdes bra där, men jag sätter ju inte den mer än medaljen som vi fick, till exempel. Rätta mig om jag har fel. Den enda bok du har läst är din bankbok. Ja, där har du fel igen. Och det är en sån här gammal myt som finns som mig också. Att jag aldrig läser böcker, men det är en story som vi då kan avliva. Det var i samband med att jag blev skadad 94, då låg i sjukhussängen och så kom journalister fram. Ja, men då har du ju tid att läsa böcker. Nej, sa jag. Ja, det enda jag har tid med är att träna och så tråkigt kommer jag aldrig ha så att jag börjar läsa böcker. För jag ville komma tillbaks, men det blev ju helt feluppfattat då. Man uppfattar det som man vill göra. Du har till och med fått en ljudbok om det, va? Ja. Ja, det har jag. Ja. Jag säger inte vilken det var. Rätta mig om jag har fel. Du ser inget fel i att fuska i sällskapsspel under julhelgen med släkten för att vinna är allt. Ja, sanning med modifikation måste jag kanske. Nej, jag svarar ärligt. Jag vet att du hatar att förlora. Rätta mig om jag har fel. Att bojkotta pressen är ett tecken på ens egen storhet. Jag tänker du själv, Björn Borg, Zlatan och inte minst mig. Det var skitskönt att inte prata med mig just då. För jag ville spela fotboll och träna och inte ha någon jävla massa tokigheter som kommer att fråga mig hela tiden. Så jag måste säga ja då. Bra. Rätta mig om jag har fel. Du kan känna glädje och till och med skadeglädje att du kostade Leeds ungefär 4 miljoner svenska kronor per match och 16 miljoner per mål. Du gjorde 4 mål för Leeds. Nej, jag har inte skadeglädje. För jag hade en fantastisk tid där med fansen och spelarna. Så, nej, tyvärr kan jag inte säga det, men så blev fallet. Rätta mig om jag har fel. Inte ens om du var isolerad 10 år på en öde ö så ville du ha sällskap av George Graham, Howard Wilkinson, Aftonbladets Lasse Sandlin eller Thomas Ravelli. De två första håller jag med om, helt rätt. Men Lasse Sandlin, absolut. Vi hade våra duster för länge sedan, men det har jag glömt och det är inga problem nu. Ravelli och jag har också haft våra duster och vi har väl också lagt ner stridsyxan, vi har blivit äldre och hela den biten. Så de två första stämmer jättebra, de andra två stämmer inte. Du ser ut att bli sambo med Ravelli. Nej, men vem vill det, tänkte jag säga. Den stora utmaningen närmar sig nu och den där väldigt jobbiga frågan också som Patrik bara måste ställa. Vad fan tänker du på? Dags för den när vi kommer tillbaka. Ilningar i tänderna blir värre med tiden. Allt eftersom slitaget ökar. Colgate Sensitive Pro Relief ger omedelbar lindring mot ilningar eftersom den blockerar smärtan och håller den borta. Colgate Sensitive Pro Relief. Stoppa smärtan nu. Nutella. Receptet för en ännu godare jul. Nu med kakschablon eller kakstämpel i varje kampanjburk. Are you a superhero? Find out at race.com. Nu får alla kunder en ny gåva varje dag fram till julafton. Vinn upp till 1 000 kronor, free spins och bonusar. Hämta din gåva på risk.com. Hej farmor. Det är helt okej, de är helt okej fast. Ja, nu blev det ju så här. Jag ska vara honom och ner. Rena golv till en del av din vardagsrutin med Roomba från iRobot. Tryck bara på clean
Roombas patenterade rengöringssystemet.